Hej och välkommen tillbaka. Det är Nick Agrian. Vi ska gå igenom tal i potensform. Den första delen där, vad menas med 3 upphöjt till 5? När vi pratar om potensform så i allmänt har vi den här. A upphöjt till x. Där x kallar vi för bas. Och x kallar vi för exponent. Så A betyder bas och x är exponent. Och den här, självaste uttrycket A upphöjt till x, kallas vi för potens. Så tal i potensform säger vi att det finns exponent. Så om vi har A upphöjt till 1 betyder A. Så kom det ihåg det, att vi har exponent. Varför det? Förut så har vi A multiplicerat med A, så får vi A upphöjt till 2. Varför det? Därför vi har 1 och 1 där. Då adderar vi. Vi kommer med det lite senare. Så ni förstår att 3 upphöjt till 5 betyder 3 upphöjt till 5. Det betyder inte 3 multiplicerat med 5. Den är fel. Så 3 upphöjt till 5 betyder att vi har upprepande multiplikation. Aha. 3 multiplicerar med 3 multiplicerar 3. 3 5 gånger. Det är samma sak där. Så om vi har den här är 9 och det här är 9 betyder det. Och sen multiplicerar med 3. Så har vi 81 multiplicerat med 3 där då. Så har vi 3 och sen 243. Så ja, det är jättestor skillnad att bara multiplicera med 5. Det blir bara 15 här än den här där. Så när vi har tal i potensform, det här är upprepande multiplikation. Det handlar hela tiden om multiplikation. Okay. Ska vi ta några exempel? Som ni har i boken, så har vi 10 upphöjt till 3. Betyder att det upprepar vi multiplicera. Upprepar vi att multiplicera 10 3 gånger. Så blir det 1000 istället. Och sen har vi, den här är potensform. Kallas vi, den här kallas vi för faktorform. Och det här är produkten. Så har vi x multiplicerar med x multiplicerar med x multiplicerar med x. Den här i faktorform, vi skulle skriva den i potensform. Så x upphöjt till 4. Varför det? Vi har 1 där, 1 där, 1 där, 1 där. Så 4 stycken är det. Man räknar, man skriver inte 1 som exponent. Det förstår alla att det ska vara 1. Ska vi titta på några till? Så har vi 4, adderar med 2, multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Prioriteringsregeln säger att vi måste börja med parentesen om den finns. Och sen exponenten om den finns. Vad finns det exponenten här? Så jag ska skriva här under kanske. 4, adderar med 2, multiplicerar med 25. När vi är klart med den så går vi med multiplikation. Det blir 50, så blir det 54. Och jag hoppas att ni har lärt er att göra lite grann om den här i alla fall. Och jag ska gå igenom alla uppgifter i boken. Och jag ska filma dem också. Men jag skulle rekommendera att ni ska läsa först själva innan ni tittar på genomgångarna så att ni vet verkligen vad man gör innan ni får hjälp. Okej? Ha det gott!